för idag är det dags för Världsnaturfonden och kungen att dela ut priser till de svenskar som gjort extra fina insatser för miljön. Precis, och det är bland annat den kända fotografen och författaren Brutus Östling och 15-åriga Luca Berardi från Lund som är två av pristagarna. Och vi har båda här som har en händelse. Stort grattis båda två. Ja. Tack så mycket. Tack. God morgon, vad roligt. Spännande dag. Ja, verkligen. Ja. Ja. Brutus, det är ju fjärde gången som du får det här priset. Ja, har du några tips och råd att ge till Lukas? Nej, men det är fantastiskt. Jag är nära att få sitta bredvid honom. Jag tycker det här är framtiden. Ja. Jag blir så glad. Ja. Vi med. Som sagt, fjärde gången du får priset, årets pandabok. Och det får man då för till den som Världsnaturfonden anser har den bästa naturskildringen i ord och bild. Vad betyder det här för dig att få den för fjärde gången? Det betyder rätt mycket också därför att de har ju den som medlemsbok också och då når den ut väldigt mycket. Så det är väldigt roligt att man kan nå ut med ett budskap. För i det här fallet är det handlar ju om vad som håller på att hända i Afrika med de vildmarker som finns kvar. Och jag menar att noshörningar och elefanter tjuvskjuts och att beståndet har minskat drastiskt, det vet vi. Ja. Men det som idag händer är också att de här vildmarkerna vi trodde var skyddade. Mm. Den här bilden är ju väldigt dramatisk tycker jag som jag har tagit. En noshörning utan horn. Ja, och det är ju typiskt också. Det är Sydafrika, det är Simanga, ett reservat där man har ett antal noshörningar. Man har 28 elefanter. Reservatet är ungefär 1,5 mil långt. Och man har 14 beväpnade vakter för att skydda de här. Och ändå för 3 år sedan så lyckades man döda en noshörning. Mm. Och sen dess, som en tillfällig åtgärd, så såg man av hornet. Det gör ju inte ont. Keratin är ju som vi har i hål och sånt. Mm. Men det är en tillfällig nödåtgärd tills man kommer åt det här med tjuvskyttet. Jag var nere där bara för några veckor sedan och då var det faktiskt så ganska glädjande att då hade en noshörning skjutits i närheten. Man hade dödat den och då var det polisavspärrningar snabbt överallt längs vägarna. Ja, det är bra. Luca, ditt intresse för djur och miljö började redan när du var 8 år och bodde i Kenya. Varför blev du så intresserad och engagerad? Jag har alltid älskat djur och naturen. Och när jag flyttade till Kenya, när jag var 8 år gammal, jag började att lära mig om problemen som nature is facing. Så jag trodde att jag kunde göra någonting att lösa den här problemen. Mm. Så jag började en liten organisation som heter YARH, Young Animal Rescue Heroes. And it creates awareness for endangered wildlife and environmental conservation, basically. Mm. And that's how it started. Mm. Och det har ju gått väldigt bra. Du har ju till och med fått brev av förre presidenten Obama i USA. Det är ju inte så dåligt. Vad skrev han till dig? Ja, det var en jätteglad dag. Det var i Elfenbens förstörelse i 2016 i Kenya. Och jag hade äran att möta en person som är verkligen nära till president Obama. Mm. Så han frågade mig att if I wanted to write a letter to him. Because I told her how Barack Obama really inspires me. So on the back of a receipt, because there wasn't any other paper there, I just wrote like 2 words saying to Barack Obama how much he inspires me, the work that I do, and it's because of him that I do the work that I do today. Mm. And 4-5 månader sen, jag fick en response från Vita huset, White House. Yeah. Du sitter och ler här, Brutus. Ja, jag tycker det är ju så fantastiskt, den här historien. Och det är ju precis det. Alltså, ska det hända någonting i Afrika så är det en ny generation som tar över. Och det är de vi hoppas på. Ja. Att man ser annorlunda på det. För att idag, det är ju länder som är fattiga. Man får inte lån från internationella banker. De står inte på kö för att låna pengar till afrikanska länder. Utan de tvingas ju... Alltså, världen har en stor råvarubrist. Eller ett stort råvarubehov snarare. Det är snarare så. Och Afrika är liksom sista råvarureserven. Och nu investerar man
Och länderna säljer ut tyvärr också områden som... Alltså vi trodde ju att Kalahari var skyddat, men nu har man i Botswana sålt ut halva den här Kalahari Transfrontier Park för fracking och sånt. Alltså gas, det är ju en ganska omdiskuterad metod för att utvinna gas. Mm. Och det riskerar grundvatten. Och det är så på många håll att man har sålt ut i Selous, det här som var världsarv, så har man ju sålt ut uranrättigheter, alltså rättigheterna för uranutvinning. Mm. Och problemet var ju det att det här var ju världsarvet, men på något sätt har man lyckats ta bort den delen av världsarvet. Mm. Det är ju en sån här överenskommelse mellan 128 stater. Mm. Och det här hotar många områden. Det är samma sak ser vi på en rad områden. Va? Mm. Men vi är väldigt glada att ni kunde komma hit. Nu känner vi att ni är redo att ta emot pris av kungen. Och Luca, vad duktig du är på svenska. Du har bara bott i Sverige ett år. Ett år i Lund. Ja. Fint ställe. Stort grattis och tack igen för att ni kom hit. Ja, fortsätter er otroligt viktigt arbete.